Tusen tack för att ni har valt att ta del av min presentation. Jag vet att er tid är dyrbar och det finns många konkurrerande spännande bolag. Jag heter då Björn Forslund och det är faktiskt 20 år sedan jag flyttade här från Göteborg till Oslo. Så jag har lite norska i min svenska. Target Everyone är kanske det endaste bolaget som skickar, kommunicerar med den här. Och när jag säger den här så är det inte telefonen utan de här apparna. SMS-appen och e-mail-appen och Facebook-appen och allt vad det heter. Så vi hjälper egentligen våra kunder med att kommunicera med sina kunder på ett intelligent sätt. För det handlar idag i 2017 om att vara relevant och också ha riktig timing. Vi är ett ganska litet bolag. Jag listade här på, i Stockholm då, på First North. Vi är en 40-tal anställda. Geografiskt så börjar vi finnas runt om i hela världen. Jag själv bor i Oslo som jag sa. Och som ni ser så börjar vi få ganska intressanta kunder. Våra kunder är egentligen alla typer bolag, alla möjliga industrier. Som ni hittar där så finns det säkert någon logotyp som ni känner igen. Nespresso, ni dricker alla kaffe. Så är ni med i Nespressos kundklubb så pratar ni med våra verktyg. Eller ni har säkert fått flygbiljetten skickat ut till er anställd när ni ska ut och flyga. Eller vi har massa köpcenter. Men jag tror det jag tycker själv är häftigast då. Och som jag tycker att ni ska värdera också. Det är när du ser loggor som Kentucky Fried Chicken eller Pizza Hut. Alltså det är ganska stora amerikanska varumärken. Och vi har inte ens mött dem. Det här är en partner till oss i Honduras av alla länder. Som har signat upp där som kunder på vår teknologi. Både i Costa Rica, Panama och i Honduras. Så vi har alltså klart att utan att ens besöka länderna sälja ut till ganska stora varumärken. Den här tycker jag vi ska ägna lite tid åt. För jag tycker det här är lite, ofta så blir det väldigt fokus på tal och växt och allt det här som är också jätteintressant. Men någonstans tycker jag också att det är viktigt att ni förstår vad vi gör. Så jag tänkte adressera igen här. Ni ser lite de här pratbubblorna. Jag tror ni alla någon gång har fått ett, vad vet jag, ett sms som säger kom ihåg tandläkartimmen eller den typen av ting. Kanske någon har fått kuponger med de här kundklubbarna eller ni har fått någon rabatt, bonus eller typ av ting. Det här är typiska meddelarna som skickas från vår plattform. Så här kan man säga att vi gör ju väldigt mycket mer än sms. Så jag gjorde en liten översikt över de, jag kallar för apparna, som vi skickar till då. Och som ni ser uppe där till vänster så är det den här sms-appen som jag kallar det bara. En ganska stark app. Den appen finns på alla såna här mobiltelefoner i hela världen. Jag är helt säker på att alla ni har läst eller skickat ett sms. Så man behöver som inte lära upp folk. En annan fördel är att när det plingar så får man snabbt attention. Om ni ser, lägger märke till min, så har jag ingen sån här siffra på den här gröna. Utan jag har ju läst eller deletat kanske alla mina sms. Appen bredvid, det är mina mejl. Just nu har jag 38 000 olästa e-mail. Vilket kanske är högt, men jag får kanske 100 mejl om dagen som det är just idag. Och så ser ni lite andra appar då. Så det stör i alla fall. Vi provar att hjälpa våra kunder att kommunicera mot de här. Och då är det ju jätteviktigt att det är två saker som händer. Det ena är att det finns en relevans i budskapet. Det handlar inte längre om att skicka samma nyhetsbrev till alla. Utan det handlar om att skicka relevant innehåll till alla. Och en ting är att man skickar något som är intressant för oss alla. Men det andra är också att skicka det i riktig timing. Så just nu är det dålig timing att skicka till mig. Även om det är på den här sms-appen. För jag kommer inte läsa det. Så riktig timing, relevant innehåll och riktig kommunikationskanal. Då. Kan vi alla förstå lite då vad det går i? Ja. Lite mer tekniskt då. Lösningen består ofta av i vårt tillfälle av fyra huvudmoduler. Så längst bort till vänster så står det recruit eller rekrytera. Vi hjälper då de här företagen att rekrytera nya kunder. Så vi hjälper Nespresso att rekrytera nya Nespresso-kunder. Vi hjälper Nespressos kunder att göra det fort att beställa. Så i Nespressos tillfälle
Så om ni har en espressomaskin hemma så vet man också att man måste ha såna kaffekapslar. Och det är inte butiker överallt som säljer just espressokapslar. Så det vi gjort för dem är att man kan skicka ett sms när man skriver favorit för redan sina kortnummer. Och då kommer det in till oss och sen slår vi upp vem är ni. Och sen tittar vi på vad ni köpt historiskt. Och sen svarar vi tillbaka, hej Björn, baserat på dina historiska köp så dina favoriter är. Och så kommer listan på det jag har köpt historiskt då, mest. Är det här du önskar beställa? Svarar ja. Och jag svarar ja och då har jag betalt och köpt och allt kommer skickas till mig. Så rekrytera. Rekrytera flera kunder. De här informationen vi får när vi rekryterar. Om jag får ert mobiltelefonnummer så vet jag kanske 40 saker till om er. Och det låter lite skumt så här, lite spionage. Men det är så att det finns väldigt stora register i alla länder som har väldigt mycket data om er. Så från ett mobilnummer så är jag ganska säker på att det kan vad ni heter förnamn, efternamn, er adress, att ni är man eller kvinna. Det är sådana här generella attribut som man kallar det för. Men jag kan också sitta hur mycket pengar ni tjänar, vilken bil ni kör, etc. etc. Den här informationen är intressant om man fattar det här med segmentering. För då istället för att skicka det här budskapet till alla så kanske man säger då, jag ska skicka till grabbar 30-50 år, bor i Båsta, Skellefteå och Arboga och har köpt den här produkten. Då har vi som hittat ett litet segment som vi menar relevant med den här informationen vi ska skicka ut. Sen handlar det om att segmentet ska ha någon typ av content. Så den lilla kampanjen som vi kallar det för uppe där. Det är en sån sak man bygger själv. Det är egentligen det här reklambyråerna håller på med. Vår verktyg är ju att man kan göra allting själv. Så ni kan gå på vår hemsida och signa upp för gratis konto och bygga det här själv. Och det innebär att för att bygga den här kampanjen där. Så drar man och släpper videor, loggor, kuponger eller den typen av funktionalitet man vill ha. Och så kommer vi till nästa fas då. Här ska vi då skicka till den här mobiltelefonen igen då. Och du ser det en massa bubblor där då. Så ska jag skicka den här G-sport-kampanjen till på sms eller på mail eller till Facebook eller vilken kanal ska jag nå ut med då? Och det sista blir ju då effekten. Alltså då kan jag se att allt kom fram. Jag kan se om ni öppnar. Jag kan se om ni spelar videon. Jag kan se om ni löser ut kupongen och den typen av ting. Och all den informationen är jättenyttig. Så vi kör tillbaka till steg ett igen. För då kan vi använda det i nästa försäljning. För att vara ännu smartare på när ni brukar öppna och vad ni tycker är relevant och den typen av ting. Okej? Plattformen i sig har som fyra viktiga saker i sig. Det första är då att vi provar att ha som affärsidé att man ska inte behöva träffa oss för att bli kund. Så igen, alltså på vår hemsida så kan man gå in. Det finns olika produkter man kan välja på. Allt från gratis till 799 kronor i månaden upp till många tusen i månaden. Och man kan använda sitt kreditkort eller som Visa, Master, typ av ting och betala. Och så kan man komma igång och göra allting själv. Kostnader för att installera sånt, den dagen är kanske förbi, så vi kör ju alla kunder på samma ställe. Vi får en storleksfördel här på vår sida, samtidigt som att vår kund slipper ju blanda in IT-avdelningen sin och göra lokala installationer. I förhållande till businessmodellen så tänker jag att de flesta av er här har säkert hört eller kanske till och med har ett abonnemang hos Netflix eller Spotify eller den typen av ting. Det stämmer va? Netflix, Spotify, alla nickar. Ja. Hur ser deras businessmodell ut? Jo, de tar en månadsavgift. 99 kronor eller vad det kostar i Sverige. Och i deras tillfälle så för 99 kronor så får du access till Spotify eller Netflix hela månaden. Du kan se hur mycket filmer du vill eller du kan lyssna på hur mycket musik du vill. Vi har samma sak också för att access för vår produkt så är ett abonnemang. Men så har vi toppat upp det där lite som operatörerna gör. Att vi har något vi kallar för consumption-based billing. Som är då att vi räknar på det ni gör. Så vi räknar för varje mail du skickar, varje sms du skickar, varje kontakt du lägger till eller rekryterar, etc. etc. kan vi ta betalt för. Och det här gör vi då på olika nivåer beroende på hur litet eller stort abonnemang du har.
Yes. Vi hade en Q3-rapport som kom ut för en vecka sedan. Det här är våra 7 sista kvartal som är redovisat i Nasdaq. Vi har en uppgående trend. Vi har en väldigt stor EBITDA pluspost här i Q3-an. Mycket av den plussen kommer från en reavinst vi gjorde. Vi sålde ett dotterbolag vi köpte för 2 år sedan som höll på med sån här SMS-aggregering. Och gjorde, jag tror vi fick 83 miljoner här i augusti för försäljningen. Ser vi isolerat sett på det vi har kvar så har vi ändå ganska intressanta trender då. Månad 15 är då, eller 15 som står där, är då september i år. Så det är våra sista 15 månader och hur vår omsättning ökar då. Och det är som ingen prognos, det kommer komma lite senare i december, utan det är ju faktiskt faktiska siffror. Så vi växer varje månad. Ser man då vad omsättningen består av, så består den av 2 saker. Det ena var ju den här Netflix-delen, abonnemangen. Och som ni ser där då, så har vi nästan 300 000 kronor i månaden i abonnemang från våra kunder. Och det innebär att när vi går in i oktober då, så är jag helt säker på att jag kommer få 300 000. För jag har ofta låst abonnemangen också. Och 75% kommer av consumption. Alltså det per styck skickade e-mail, skickade till Facebook och skickade sms etc. Och ser vi då på en av de här parametrarna, sms-delen, så har det också uppgående trend då. Så vi, jag vet inte vad som står. Vi sände väl 2,8 miljoner tror jag det var i september. Sms i lilla Norge, det bor 5 miljoner personer här. Och det fortsätter. Vi har gått ut med en pressrelease nu där vi säger att Q4 är 3 gånger så bra. Alltså vi har aldrig haft så mycket offerter ute som vi har nu. Okej. Okay. Vi provar också att sälja via webben som vi har snackat om. Och då är det viktigt att testa lite och se om det finns intresse för produkten i marknaden. Och vi är ganska avancerade, så vi har delat in världen i olika marknader. Där varje marknad har sina typer produkter. Varje marknad har sina priser på samma produkt. Och vi tar också betalt i lokal valuta. Då. Och då kommer du till, varför gör vi det här? Jo, då kan jag säga att om du bor i Indien eller om du bor i Norge, så är det ganska stor skillnad på din ekonomi. Då. Så vi säljer samma produkt kanske 10 gånger billigare i Indien än vad vi gör i Norge. Vi tar betalt i rupie i Indien, vi tar betalt i norska kronor i Norge. Eller svenska kronor i Sverige då. Så vi har så sett möjlighet att paketera vår teknologi och anpassa den till den här marknaden vi går till. Våra annonser vi körde gjorde att vi fick i den här testen, vi fick faktiskt folk som initierade, alltså som registrerade abonnemang hos oss från 156 länder. Och det är då de blåa på kartan. Så just nu är de gröna länderna, där har vi inga användare idag. Men jag tycker ändå att det bevisar att det finns ett intresse runt om i världen för det vi erbjuder. Framåt, vad gör vi? Vi har gjort väldigt mycket och vi gör väldigt mycket högt tempo. Det här är väl det vi satsar på. Alltså det här är det ni kommer se nästa 2 år garanterat. Lite svårt engelska. Automated Insight Driven One-to-One Marketing Jessica Riese. Hur lätt som helst. Vad menar vi med det här då? Jo, med automation. Alla ni som sitter här vet ju vad automation är. Vi vet vad industrin har gjort. Hur vi har automatiserat upp där med robotar och grejer. Vi gör ju det för att effektivisera. Få bort människofel. Eller få ner kostnaden på att producera. Och detsamma är här då. I marknadsföringsprocesser så tar vi bort människan. Alltså låt en datamaskin bestämma när man ska kommunicera med er och vad innehållet ska vara. Vi gjorde ett förvärv här förra veckan, jättestrategiskt, inom Big Data. Så vi köpte ett bolag, eller del av ett bolag som heter Cloud Explorers, som har byggt upp en sån här datasjö, kallar man med. I den här datasjön så ligger TNS, all data från 1973, så alla såna här surveys, frågeformulär, som har körts i TNS-regi sedan 1973, ligger där inne. Så det är en insikt vi har tillgång till. Vi har Bisnode sitt datasätt, det är all population och mer, etc. Och den här datan behöver man ha då för att förstå vem är man ska prata med och när ska man prata med dem.
Det här har vi pratat om. Nu är det här med kanaler och skapa content och dynamiskt och skicka olika kanaler. Och allt det här. Det kan aldrig bli för enkelt. Vi ska kunna få en kund från en annons i Argentina om 30 minuter utan att vara där. Den kunden ska kunna betala. Vi får pengarna, vi tar ingen kreditrisk. Och de ska fatta vad de ska göra själv. Så enkelheten är jätteviktigt. Men det är också att våra pristaggar kan vara ganska låga. I och med att inte vi möter kunden så har vi egentligen bara en annonskost. Data växer. Ni har sett det här, ni som har följt med innan. Jag tycker den där intressanta som står där. 90% av all världens data blir genererad de sista 2 åren. Och då är data inte något nytt, eller? Till och med jag fattar det som ingenting. Det kan inte stämma, tänkte jag. Men sen ser man lite vad det är som händer. Och IoT är ju en massa sensorer och grejer som finns. Och de loggför ju data hela tiden. Kanske någon av er har en sån smartklocka som mäter puls och den typen av ting. Kanske ni replikerar till iCloud så ni har datan på 2 olika ställen. Vi genererar väldigt, väldigt mycket data. Och vi har tillgång till väldigt mycket data också. Så vilket kräver snabba systemer och så kräver en maskin som bestämmer när saker händer. Och det händer baserat på att datan ändrar sig. Och när det här händer då, så ska det då skapas relevant kontext och ska skickas ut i riktig kanal då. Och som ni ser, vi har till och med, det är ingen app, men vi har till och med print. Så vi kan segmentera och hitta ut dig och dig och dig här. Och så skickar vi 3 vykort. Eller? Jätterelevant. Relevansen är segmenteringen att förstå vem. Och det andra är bara, hur når jag ut? Ser vi på marknaden och växt framåt så är vi med i väldigt många olika marknadssegment. Vi valde själva att gå på den som heter Marketing Software Automation. Men som ni ser så oavsett marknad vi ser på så digital marknadsföring växer. 9,3% per år. Växer mest för småbolag. Det är egentligen det vi provar på för vi är så pass billiga. Konkurrenter har vi det. Vi har väldigt många konkurrenter. Så pass många som att ens ser dem. Så det här är väl det som vi kallar för digitala initiativ för marketing då. Men ändå betoning på digital. Så läser ni under där. 90% av all omsättning från en retailer kommer ju fortfarande från butik fortfarande. Så vi har valt att satsa väldigt mycket på det offline-datan, alltså butiksdatan. Så vi och många av våra kunder ger oss postdatan, alltså datan från kassamaskinerna. Vilket gör att några av våra kunder de kommer, drar kortet och betalar. 10 sekunder senare har du ett mejl. 1000 tack för att du köpte, bam, bam, bam. Och sen säljer vi upp något annat. Så då använder vi offline-data, kallar vi det för. Men en crowded market som det står. Digital. Det kommer hända en konsolidering. Jag känner fortfarande att vi har någon direkt konkurrent. Eller vi har många konkurrenter. Men vi har lokala konkurrenter. När jag är i Göteborg och pratar med någon kund så nämner de något namn. Vad med dem? Jag har aldrig hört om dem kanske. Men det är kanske något lokalt i Göteborg. Och när jag är i Stockholm så pratar de något annat. Byter man land så det är helt andra namn som kommer upp. Då. Så vi har lite lokala spelare som grejer. Jag tror att som skiljer oss från de här är det bland annat då att vi har fokus på det vi kallar för offline content, alltså postdatan, att förstå den data som inte är tillgänglig för Google och Facebook och den typen av ting. Vi säljer produkten online. Vi skalerar. Vi har inga problem med att ta in 10 kunder eller 1000 kunder nästa timme. Och vi har lite allt i ett lösning. Ett abonnemang hos oss har du möjlighet att kommunicera i alla kanaler. Och det ska vara enkelt. Hur ska vi växa framåt då? Jo, det här är det vi kallar för go-to-market-strategi. Och vi har provat lite olika ting upp genom åren. Och nu är det 2 saker. Det ena är partners. Och som ni ser så har jag delat upp det i 3 bolkar. Första kallar vi för marketplace partners. Alltså det är typ en App Store eller en Google Play-historia. Det vi gjort störst där är egentligen att vi gjort en avtal med Telenor. Så om man nu, jag bor i Oslo, men om man nu går på telenor.no så säljer Telenor vår produkt på sin webbsida. Och det är ganska skoj med tanke på att Telenor har 6 av 10 bolag, alltså företag i Norge som kunder från förr. Vi har gjort samma typ av avtal, något som heter AR Telecom i Portugal. Och det innebär att vi har en säljpartner som pushar i sina kanaler, som söker ny omsättning. Och vi slipper ta kosten för försäljningen.
Så har vi lite mindre resellerpartner. Här har vi, hittar vi väldigt mycket såna här reklambyråer som ska sälja vår tjänst. Vi har licenstagarpartner. Vi har en licenstagare av vårt brand i USA, Portugal och i Honduras då. Och så var det här jag snackade om innan. Vi säljer på webben och då måste vi använda annonsering för att få folk till vår sida. Och så kan man självklart växa genom uppköp då. Vi tycker själva att vi har varit lite dåligt värderade det sista. Så vi har inte valt att köpa så mycket, men vi har precis nu köpt två mindre bolag, två mindre transaktioner. Digimatch och Explorers. Vem är med här då? Det som slog mig när jag gjorde den här sliden var ju att, vad är tjejerna? Det var ju inga tjejer hit här, men vi har massa tjejer som jobbar hos oss också. Vi är ju en 30 pers till med de här. Men här till vänster så kan ni se mig utan skägg och så har vi Michael och Jan och Steven och Jan. Det är vårt managementteam. Sen har vi lite regionala grejer. Bob i USA, Dolph i Nederland, Filipp i Portugal, Andreas är med mig på stand 3 här ute om du vill prata med han. Thomas i Norge. Och så har vi fått en ganska bra styrelse. Styrelse tycker jag har själv varit en sån komponent som har varit svår att få till på en bra sätt. Och ofta får man tag i bra namn, men de ska gärna göra någonting också. Bidra till tillväxt av företaget. Så Fredrik och Matt tillhör ex-advokater och håller på med våra finansieringsspår. Medan Peter och Torkel är mera operationella inom media idag också och bidrar med kompetens. Matt är också en ny person, bor i Seattle, USA. Har varit med på massa konstiga historier bak i tiden. Men det är också lite i förhållande till vår globalisering. Vi behöver erfarenhet i andra marknader än Sverige och Norge. Så för att summera upp det här så tycker vi själva att vi har en businessmodell som börjar fungera. REF-talen som faktiskt går uppåt varje månad. Vi ska bli globala, vi är globala. Men vi kommer satsa ännu mer på den här globala vinklingen. Vi har gjort några uppköp och via de här så har vi en teknologi som jag vågar säga är state of art, eller jag har inte sett något som är bättre. Vi kan paketera det här till extrema låga priser om vi har konkurrens. Ja, och inte minst, jag tror det är en av nycklarna i sista meningen, är att vi också via uppköpen har fått tag i nyckelresurser som är skillnaden om vi ska kunna spela en liten högre division framåt. Så jag är jättenöjd med både med Michael och Steven och Jan att de har kommit till vår organisation. Väldigt bred kompetens. Så med det tänkte jag sluta. Innan sist jag säger innan jag tar frågan är att vill ni ha tag i mig så finns det där. Och så gjorde jag en test här. Vi hade sådana här kapitalmarknadsdagar här förra veckan i Oslo och Stockholm. Så den här QR-koden, vi håller på med sånt också. Om ni vill, ni kan testa, så tar ni bara er telefon, trycker på kameran. Och så kan man zooma in det där. Och då, boom, så kommer en sån här kampanj från oss till er med alla mina slides. Och in där så kan man också trycka då, för då kan du ringa mig, smsa mig eller mejla mig. Tusen tack. Björn Forslund, vd i Targeted Run. Er idé är att selektivt nå personer som man vill påverka från en köpares sida och att köpa viss typ av vara. Är det ungefär så man ska definiera det? Eller? Ja, det är inte vi som vill nå dem, men nej, våra kunder vill nå dem. Men systemet, det system erbjuder, är till för att man just ska nå selekterade kunder, inte alla. Absolut. Så Target Everyone, det ska... Everyone ska inte tolkas som alla, utan ska tolkas som alla som har ett visst typ av intresse eller inriktning eller något sånt. Visst är det så. Och i tillägg så är det jätteviktigt att företag som kommunicerar med privatpersoner måste ju ha lov att kommunicera också. Och tillbaka till lite kanal. Ni vet ju själv, historiskt sett print, så kan du säga nej till reklam, eller? Och då får du inte reklam i postkassan. Men detsamma med sms-kanal eller e-mail-kanal, alltså du måste säga ja till vad villig. Och igen, varför ska jag säga ja till vad villig till det? Jo, om jag får lite erbjudanden då som är relevanta och inte för ofta, men i den frekvensen jag själv vill ha dem, så klart det kan vara spännande. Om man ser på vanliga dagstidningar som ju minskar kraftigt i volym, annonsvolymerna minskar väldigt kraftigt också,
er metod, det nya annonssättet som i hög utsträckning kommer att ta över den selektiva, riktade reklamen? Utan tvekan. Vi är, som du säger, en printannons. Där köper du en målgrupp. Den här tidningen trycks i några tusen ex kanske. Och bredden som läser den här kanske, det är kvinnor och män, det är 20-80. Och vet jag att mina kunder är kvinnor eller män eller 40-50 eller vad de har för profil då, så blir det här väldigt många som läser som inte är min kund då, utan vi tar fram, vi gjorde en jättefin demo här förra veckan i Stockholm där vi drar ner, vi pekar ut de 222 Tesla Model X-ägarna som finns i Norge. Så vill du snacka med Tesla Model X-ägare så är det bara 222 att prata med, och då oavsett print eller kanal så är det en bredare målgrupp. Så du önskar att vara ner och prata med dem som är jätterelevanta. Och då kostar det mindre och du ökar konverteringen. Men ett villkor måste då vara att ni har tillgång till all den här informationen. Att veta om vilka kunder det är som har ett visst speciellt intresse. Och där berättar de, till och med drar man kreditkort och ska betala, så kan ni komma åt den informationen i vissa butiker och därmed också se vilka produkter den här personen köpte. Mm. Och göra direktreklam just inriktad bara på det. Ja, men det är riktigt. Alltså du har ju olika typer av datasätt då. Så du kan säga att postdata då, eller kassadata, här ser jag ju omsättning och försäljning per butik och vilka produkter som vi säljer. Men det är svårt att koppla det mot mig som privatperson. Samtidigt är det jättelätt att koppla den datan mot mig som privatperson om jag har angett mitt Visa-kortnummer eller mitt Mastercard-nummer. För den här transaktionen har ju ett kortnummer. Så om jag är villig att göra det, så samma sekund vi har fått in det, så kan man ju då se vilka produkter jag har köpt, vilka butiker jag är i, hur ofta jag är där och hit och dit. Och sen kan man ju vända det, varför vill jag ge bort mitt kortnummer till ICA eller den typen av ting. För det första ser jag inte bort hela kortnumret, men jag gör ju det för att eventuellt ICA ska vara ännu mer relevant för mig. Jag vill liksom inte ha reklam som inte är relevant på produkter jag inte köper. Du talar om en världsvid expansion här och ni har möjlighet. Man behöver inte befinna sig ens i det land som, där man ska göra en kampanj, utan ni klarar av det ändå. Hur är det möjligt att göra det? För ni måste ju ha tillgång till databaserna och, för att kunna göra den här selektionen. Om ni vill hoppa in i Uruguay eller något annat exotiskt land. Det är ju en tvåstegsraket. Jag kan stoppa ut tungan och säga att jag är helt säker på att vi kan ha en betalande kund i Uruguay inom 60 minuter. Och det handlar bara om ett dollartecken. Jag kör någon som mot Uruguay då. Och då får jag trafik och någon som kommer in där kommer bli kund. De tycker det är intressant. Men det är ju step ett. Då har vi fått en kund i Uruguay som betalat abonnemang. För det ska bli intressant så vill vi också ha consumption. Alltså tjäna pengar på att de gör någonting då. Men då är det kundens data, så det är kunden själv då som lastar in sin data i våra applikationer då. Och baserat på den data man har lastat in så kan man då finna ut de här relevansen då, eller grejerna. Och så är det också som så att vi erbjuder tredjepartsintegrationer då, så Uruguay gör vi inte det, men i Sverige och Norge och den typen av ting så har vi då register som Bisnode och andra där man då kan köpa till data baserat på sin egen data. Men steg ett är det vi kallar för bring your own data. Så du tar in din CRM-data, kanske din postdata, kanske din wifi-data. Och bara baserat på den så har du en massa information hämtat ut. Och du kan göra allting själv utan att vi hjälper dig. Så tolkar det rätt här, så är det här annonssättet, det här sättet att kommunicera med blivande kunder, det är ett mer eller mindre överlägset sätt jämfört med i stort sett alla andra typer av kommunikationsmedel? Ja, om ROI är viktigt för det så vill jag sagt det. Innebär det att ni har egna resurser i bolag för att kunna ta hand om den mycket snabba expansionen? Så att inte ni blir distanserade utan ni blir den ledande området? Vi har snackat massa om det här upp genom åren och vi har absolut bestämt oss att vi önskar inte vara ett konsultbolag.
Och det är inget fel att vara konsultbolag, men det är problem att skalera ett konsultbolag. Och jag vet att vi kan sälja ut alla våra resurser imorgon timmesmässigt, men då är vi ju som full kapacitet. Vi tjänar lite mer pengar, absolut, men då är vi beroende av att etablera ett bolag i Uruguay då, att anställa någon i Uruguay för att kunna leverera till den här kunden. Så vår strategi är egentligen två. Det ena är att det ska vara så pass enkelt att alla kan göra det utan att möta oss. Och nummer två, vill man fortfarande ha konsult, så det är där vi har partners då. Så vi har de stora reklambyråerna, vi har Telenor och den typen av ting som säljer timmar då mot våra kunder. Som helt ärligt, om jag får en kund här idag i Göteborg, så kommer inte vi leverera det, utan jag kommer försöka ha en lokal partner i Göteborg då. Acando eller Accenture, CAP eller ett litet bolag med 5 personer, det spelar ingen roll, som önskar att bygga revenue med oss då. Så vi tror på partnerskapet och vi lämnar massa pengar till våra partners, för de ska vara intresserade och hjälpa oss. Björn Forslund, vd i Target Air One, tack för att du kom och invigde oss i ett spännande företag. Tusen tack för att du kom. Tack.